Vi har kommit hit här för att lyssna på Klein Scientific och jag lämnar ord och bild till Patrik Sund. Varsågod och hjärtligt välkommen. Tackar, tackar. Jag går eftermiddag nu. Jag heter Patrik Sund, är vd för Klein Scientific som är ett life science-bolag som kombinerar nanoteknologi med cellbiologi. Och så är vi där. Kom den lite snabbt. Jag tänkte att jag skulle berätta lite kort om Klein Scientific och sen ägna större delen av tiden åt vår nästa eller senaste tillskottet i vår produktportfölj. Så ni får lite uppfattning om det. Klein finns i Mölndal utanför Göteborg. Vi är en del av AstraZenecas BioVenture Hub, har vårt kontor alldeles intill, våra labb inne på Astra. Vi har en patenterad plattformsteknologi inom ytnanoteknologi, alltså nanoytor kallar vi det för. Jag ska berätta lite mer om vad det är. Vårt mål är att placera den teknologin i olika life science-applikationer, antingen produkter eller processer, alltså tillverkningsprocesser där man tillverkar till exempel celler. Vi listade på Spotlight sedan 2015 och vi har ungefär 1000 aktieägare i dagsläget. Ja, vad pysslar vi med då? Jo, vi gör som vi sa små ytor som man kan odla och styra celler med. Och det här kan ha stor betydelse inom dels cancerdiagnostik och dels inom utveckling av stamcellsterapier. Det här är till er vänster. Så ser ni små ytor, de är väldigt små och den här violetta färgen, det är miljarder olika nanopartiklar som man senare då kan binda andra molekyler till och det är då det blir intressant. Vi har ett 15 olika patent runt om i världen i de större marknaderna som är, som ni ser vilka det är. Det är Japan, Kina, USA, Europa och så vidare. Vår strategi har från början varit uppdelad i fyra olika delar. När vi har presenterat tidigare så har vi varit i lite olika faser och nu är vi ytterligare en fas i utvecklingen av vårt bolag. Så jag tänkte repetera det här lite grann. Vår första tanke det var att vi har en teknologi som vi patenterar och ska försöka sälja som produkter. Och det gjorde vi för en 5-6 år sedan, startade med det. Skälet till det var att när du har en helt ny teknologi som ingen känner till, då går det inte att komma med ett koncept eller en idé, för det är ingen som vill använda den då. Men om du har en liten produkt som du kan sälja, då är folk villiga att börja testa den. Andra steget var att vi ville, som jag sa, placera den i olika projekt, i olika andras produkter eller processer. Och det började vi med att göra, och det har vi faktiskt lyckats göra. Jag ska berätta om en. Och vi har till och med licensierat ut teknologin till ett företag. Det var så långt vi hade nått fram till för 1,5 år sedan. Jag tror det var då vi var här hos er sist. Nu har vi alldeles nyligen även köpt ett bolag som har ägnat sig åt att utveckla en diagnostisk produkt. Och det är dit jag ska komma till sen. Och därför så äger vi även själva ett utvecklingsprojekt nu som vi kommer att köra vidare. Vi har faktiskt flera, men det är det jag tänker berätta om. Fjärde fasen är naturligtvis att vi ska kunna sälja, avyttra den typen av projekt eller dotterbolag som det i det här fallet är till någon större aktör som ska ta det vidare till marknaden. För det tror vi behövs med de allra flesta life science-projekt i och med att marknaderna är så globala. Då behövs det en stor global spelare som tar hand om det. Ja. Det var så mycket om Klein. Vi har berättat mycket om Klein tidigare, finns att hitta. Nu tänkte jag ägna resten av tiden åt att berätta om det senaste tillskottet i Kleins portfölj. Det vill säga ett bolag som pysslar med cancerdiagnostik som heter Liv Diagnostics. Som vi nyligen har köpt. Det bolaget har under de senaste 3 åren utvecklat ett diagnostiskt verktyg baserat på Kleins ytteknologi. För att väldigt tidigt kunna bestämma risken för att en konstaterad bröstcancertumör ska sprida sig och metastasera. Det vill säga metastaseringsrisken.
Till skillnad från den diagnostik som finns idag så använder sig livsprodukt eller är livsprodukt cellbaserad, det vill säga att man gör en analys på de levande tumörcellerna för att bestämma de egenskaper som finns för att den ska kunna sprida sig. Målet med produkten är naturligtvis att man ska kunna ställa en tidig diagnos, rätt diagnos, eftersom att bröstcancer är uppdelad i många olika undergrupper, och sen att man ska kunna behandla rätt, för det är inte samma behandling för alla. Bakgrunden till det projektet är ett samarbete som det här bolaget LIV hade med en forskargrupp på KI. Den gruppen finns numera på Uppsala universitet, och dessutom så arbetar en av forskarna på ett ganska prestigefullt institut som heter Weill Cornell Medicine i New York. Och inom gruppen finns då ganska mycket forskarerfarenhet inom områdena cellmigration, stamceller och även bröstcancerforskning. Vi håller dessutom på att knyta till oss ett antal kliniker så att man får den kliniska kompetensen som behövs, det vill säga läkare, cancerläkare. Vad är då problemet med det här? Ja, de flesta tror jag känner till detta. Men man behöver för att kunna bota cancer och behandla det, så måste man diagnostisera bättre än vad man kan idag, det vill säga tidigare. 90% plus av all död som sker i cancer kommer ifrån att primärtumören har spridit sig ut i kroppen och börjar vad man kallar för metastasera. Att behandla en primärtumör är man väldigt duktig på idag på olika sätt. Men att kunna bestämma och direkt mäta den tumörens förmåga att skicka ut satellitceller som kan bilda en mängd olika tumörer, det kan man inte idag. Man kan predicera det, det vill säga gissa utifrån ett antal biomarkörer och liknande. Och det är inte fel att göra det, men man kan inte idag direkt mäta metastaseringsförmågan eller risken, om ni så vill. Och det behöver man ju för att kunna behandla rätt och behandla tidigt. Dessutom är det så att för att kunna utveckla terapier eller mediciner, läkemedel mot just metastaseringsfunktionen, om man vill kalla det så, eller förmågan, så måste man ju naturligtvis kunna diagnostisera det. Det måste ju åtföljas av en sån metod. Och eftersom det inte finns idag så finns det inga direkt antimetastasmediciner, som vi kallar det här, i brist på ett bättre ord. Lösningen då som LIV håller på med, det är att kunna mäta just den förmågan att kunna hos en tumörcell att kunna röra sig ut i kroppen och bilda metastaser. Och dessutom bestämma kanske i vilken fas som metastaseringen är. Har den precis börjat eller är den ute i kroppen nu? För att då kunna behandla i rätt tid. Och det är helt unikt. Det är ingen annan som gör det idag. Tänkte skicka in här. Det här är ju en väldigt stor marknad, som ni förstår. De flesta står och pratar om stora siffror, men det här är faktiskt sanna siffror. Det finns ungefär 2 miljoner nya bröstcancerpatienter per år i världen. Test för detta, alltså diagnostiska test som finns, de kostar allt ifrån 2 000 till 40 000 kronor per test. Och de nyare genanalyserna är ännu dyrare i vissa fall. Så ni förstår att marknaden är enorm, och även om du skulle minska ner från det här exemplet så är fortfarande marknaden väldigt, väldigt stor. Det här är då baserat på ett test per patient, så kan ni ju bara räkna om man ska göra fler också. Vad är det då som det här LIV-projektet går ut på? Jo, man börjar med att ta en biopsi. Det görs alltid på en konstaterad tumör ändå idag. En liten bit av det kan vi få till oss. Preparera den, isolera tumörcellerna, odla fram dem och sen sätta dem på vårat chip, eller den här ytan som då kallas för en cellassay, det vill säga där man tittar på vad händer med de här tumörerna. Har de förmåga att röra sig eller inte, och hur rör de sig? Och sen analyserar vi detta med en analys som vi naturligtvis också utvecklar för att man ska kunna få ett resultat som säger den här tumörens celler är metastaserande i viss grad, eller mycket, eller lite, eller inte alls, eller vad det nu är. Här är en komplicerad bild. Ser ni att det rör sig lite grann? Det är så det ser ut när man sätter tumörceller på vår yta. Här ser ni att vissa celler, de
rör sig, en del förflyttar sig och en del försvinner ut ur bilden. Och då pratar man om ett antal olika saker. Den är lite komplicerad, den här bilden. Jag gillar den inte riktigt, men jag ska gå igenom den ändå. Jag har inte gjort den själv, säger jag. Motilitet, det är att celler kan röra sig, skaka lite grann. Och det gör alla celler i mer eller mindre utsträckning. Men för att en ska vara intressant så måste ju en cell kunna förflytta sig. Och cellförflyttning kallas för cellmigration. Alltså de migrerar från ett ställe till ett annat. Men här är då grejen. Om det här är en cell, min knytnäve. Och så börjar den röra sig och så börjar den att förflytta sig och förflytta sig och förflytta sig. En ganska lång väg och så stannar den här. Då har den ju migrerat en lång bit. Men den har inte kommit någon vart. Och en sådan cell är inte farlig. Däremot, om du har samma cell som börjar att röra sig i samma mönster. Men, och nu byter jag hand här. Och hamnar här borta. Ja, då har den förflyttat sig en bra bit. Och då helt plötsligt kan den bli farlig. Förstår ni det konceptet? Det är ganska enkelt egentligen. Men det är komplicerat att mäta. Och det är vad den här bilden ska visa. Sen är det dessutom så att vad man vill mäta, det är ju hur, det är den här distansen som kallas för y distance, alltså hur långt kan cellen förflytta sig från ett ställe in i originaltumören och ut mot utsidan av tumören. För om den rör sig omkring inne i tumören, då är den fortfarande där, då är den inte farlig. Och det här är det som vi mäter i det här projektet. Oj, nu klickade jag där. Här är någonting som är resultat utav detta så här långt. Liv har gjort resultat, ganska många experiment, en del resultat i detta, på tumörcelllinjer. De röda är tumörcelllinjer med känd patienthistorik. Man vet att de här metastaserar, sprider sig. Det är efter 3, 6, 12 och 24 timmar. Och de gröna är av kända tumörceller som inte sprider sig. Och här ser ni väldigt tydligt att med det här verktyget så kan man särskilja dem väldigt tidigt. Och också med väldigt hög signifikans, det är de där p-siffrorna som ni ser där uppe. Nästa steg är att börja göra detta på färskt patientmaterial. Och det är det som vi tänker starta nu, faktiskt redan i december månad. Och då är det alltså inte cellinjer. Cellinjer är någonting som är framodlat för ett visst ändamål. Nu ska vi testa patientmaterial som vi inte vet vad det är och se hur det funkar. Så de går igång redan i december. Då är det inte kliniska studier utan tester för att se om det funkar. Och sen håller vi då på att ansluta kliniker som vi har sagt och vi har redan köpt LIV. Nästa år kommer vi fortsätta validera de här resultaten mot de här staplarna ni såg. Så att vi kan ännu tydligare särskilja äkta patient eller färskt patientmaterial. Och sen håller vi på med en patentansökan för den här metoden också. Året därpå så planerar vi att börja den första kliniska studien. Då är det stora grupper eller större grupper av patienter. Och förmodligen också olika grupper utav, eller olika typer av bröstcancergrupper som ska testas. Eftersom att de har olika karaktäristiska. Och så påbörjar vi det regulatoriska arbetet. Året därpå så siktar vi på att landa ett partnersamarbete med en större företag för det kommer att behövas för att dra det igenom till godkännande och naturligtvis för att sätta det på marknaden, en sån här produkt. Sen har vi faktiskt en tanke om fler indikationer men det vill jag inte prata om nu för då blåser jag upp någonting för mycket. Men naturligtvis är tanken att man ska kunna använda liknande eller samma produkt på andra typer av cancerformer som sprider sig eller metastaserar. Och det finns ganska många. Här är gänget i Klein som jobbar. Niklas är här med mig idag. Hanne och Linnea är uppe i labbet och jobbar. Vi har mängder av saker att göra. Så de kunde inte vara här. Dessutom finns det två personer till som jobbar experimentellt för LIV som vi nu tar över som kommer att integreras i vårt gäng. Sen har vi en ganska prominent rådgivargrupp också. Peter Ehrenheim är ju en person som har varit vd länge för det som tidigare hette GE Life Science. Gamla Pharmacia Biotech var ju det en gång i tiden. Han hjälper oss. Steven Minger har också jobbat för GE. Han är en känd stamcellsforskare.
Vilket också Stina Simonsson är, som jobbar på Sahlgrenska och Göteborgs universitet. De har ju inte pratat så mycket om nu. Mikael Andäng var en av grundarna till LIV, är cancerforskare. Och det är även Teresa Vincent som då sitter i New York på Cornell. Och hon är den som är bröstcancerforskare, så vi har den kompetensen med oss. De båda två är numera associerade med Uppsala universitet också, inte KI som de var från början. Så, Klein, för att sammanfatta. Vi finns på Spotlight Market under det namnet. Vi har en teknologi som är patenterad. Vi är från början ett teknikbolag som har vuxit in till och blivit ett biotechbolag. Och vi jobbar inom, som jag har presenterat nu, cancerdiagnostik. Vi har två andra projekt som är hyperintressanta inom stamcellsterapi också. Men det får jag återkomma till nästa gång jag kommer hit, för det tar för lång tid annars att gå igenom. Där tänkte jag sätta P, och då tog jag lite längre tid än vad jag hade tänkt mig. Men det är fortfarande inom tiden. Så, tack ska ni ha. Tack själv. Tack, tack. Välkommen över. Spännande. Mycket på gång. Ja. Oj. Ja. Du nämnde lite grann om patent. Yes. Hur viktigt är det? Ibland säger man att patent är väldigt viktiga, och ibland att man det är inte så viktigt, därför att så har man olika argument för det. Mm. Hur ser det ut för er del? Bedömer du att det är väldigt viktigt, eller är det en del av strategin, därför att det ni har tankar och idéer om är så annorlunda än vad alla andra har, så de är inte tillnärmelsevis lika långkomna som ni? Nej, det är en jättebra fråga. Den skulle man kunna ägna flera veckor åt att diskutera i ett forum bara för det. Men kort svar är att ja, för oss är patent väldigt viktigt, beroende på att investerare, större investerare och även tagare av ett sånt här projekt tittar egentligen bara på det. Så vi har sedan starten av Klein det med i vår patentstrategi och vår företagsstrategi. Sen kan man ju då vara lite lustig och säga att det finns ju två sätt att skydda sina produkter. Det ena är ju att patentera dem, och det andra är att hålla käften. Mm. Och då ska man ju inte vara här. Nej. Men det sistnämnda är faktiskt någonting som vi delvis gör, för att de rena labbmetoderna och så, allting går ju inte att patentera. Nej. Men det är ändå väldigt optimerat för vad vi gör. Mm. Så att i realiteten är det ju en kombination. Mm. Men det går vi inte ut och säger. Nej. Okej. Hur länge löper de patent som ni har idag? Ja, det är lite olika, eftersom de har lite olika godkännande datum. Men de löper till mellan 2032 till 2036, om jag inte missminner mig. En bra bit framåt. Ja, det. Ja. Finns det någon här som vill passa på att ställa frågor? Ja, varsågod. Ja. Kan du repetera frågan? Ja, det var om jag kan kommentera börskurs och eventuella nyemissioner. Eventuella nyemissioner får jag inte lov att kommentera om inte det är kommunicerat, och det är det inte. Så därför så lämnar jag det där. Börskurs skulle jag ju, om jag är lite feg, kunna göra samma sak med. Det är ju inte jag som sätter den, utan det är ju ni som handlar som sätter den. Och den kan jag göra väldigt lite åt. Det trista tycker vi är att den har rasat naturligtvis sista året ganska mycket. Vi tror att det har med att göra att vi har inte kommunicerat så mycket. Det är riktigt, och det får man stryk för ofta när man gör. Å andra sidan har vi ägnat mycket jobb åt det som jag just presenterade, och med 3-4 personer så finns det inte tid att, för det är ett ganska digert jobb att kontinuerligt kommunicera. Det kanske man inte tror, men det är det. Men nu har vi en hel del nyheter på gång, och då kommer vi naturligtvis att kommunicera mer, och så hoppas vi att det tas emot väl. Mer än så vågar jag faktiskt inte kommentera börskurser än så. Jag är ledsen, men... Ja, men det är väl ett bra svar. Har vi ytterligare frågor? Du, när man lyssnar på det här så slår tanken mig i varje fall. Finns det andra som har liknande idéer och liknande forskning? Vad jag är ute efter, finns det konkurrenter? För cancer är ju ett jätteområde, så det vore kanske förvånande om där inte hade funnits någon annan som riktar samma blickar och tankar och idéer. Är jag rätt på det, eller är jag helt ute och fiskar i fel vatten?
Jag hade ju önskat att jag hade sagt att du var helt utvecklare, men det är det ju inte. Naturligtvis, cancer är en väldigt stor, och cancerdiagnostik är ju väldigt hett och har varit ganska länge och kommer att vara ganska länge, med tanke på att nyckeln är ju inte, den är inte löst. Nej, långt ifrån. Däremot så tycker väl jag att vi, visst har vi konkurrenter, dock inte som gör samma sak på samma sätt. Jag skulle väl vilja säga att alla som jobbar med cancerdiagnostik, såvida inte de jobbar med exakt samma teknologi, är komplementära, för att alla onkologer skulle nog hålla med om att ju mer information man får, desto bättre är det, ju större är chansen att man kan rädda liv. Vi har ju gett oss på en sak som ingen annan gör, det vill säga att direkt mäta om en tumörcell kan migrera eller inte, och kan den inte det, då kan den inte metastasera. Nej. Så enkelt är det. Och det är det ingen som gör direkt nu. Däremot så finns det ett antal indirekta metoder som mäter lite andra saker via statistik och liknande. Jag tror att allting kommer att behövas. Jag tror att det är bra att man har olika konkurrerande metoder, för då kommer man på olika saker. Men det finns ingen som gör exakt det vi gör på det viset. Nej. Men det är klart att det finns många som pysslar med cancerdiagnostik på olika sätt. Okej. Om man blickar framåt då, kan du beskriva var du ser bolaget om, låt säga, 3-4 år? Du har delvis visat det här på din tidslinje, men kan du berätta lite mer och sätta lite bilder och lite ord på det hela? Ja, om jag börjar med det som jag presenterat här, så hoppas jag ju verkligen att vi lyckas med det. För vi har kommit en bra bit på väg och vi har en tydlig plan för det, och jag tror på att den kommer att funka. Sen har vi ett antal andra, och då kommer vi ju att ha en stor partner inom en 3-årsperiod. Sen har ju vi det andra spåret som vi gör med, som vi pysslar med stamcellsterapi också. Och ett av dem är väldigt intressant. Det är minst lika stort som det här, för det handlar om att tillverka broskceller för att reparera broskskador, artros bland annat, som alla av oss kommer att få för eller senare. En del kan säkert intyga det. Jag hoppas att jag slipper det, men det gör nog inte. Nej. Och det finns inte heller någon som gör det och lyckas med det på ett bra sätt. Och där har vi ett projekt som jag tror också kommer att behöva en stor partner. Men där är det många färre om budet, så att för vår del är det ju hyperintressant. Och att ta sig, vi har redan börjat att diskutera om vi ska försöka ta oss ut i världen till någon partner och kanske lägga det projektet någon annanstans än i Sverige då. Alltså, om vi ska lägga det. Ja, förstår. Och jag kan ju se framför mig att vi kommer att vara både i Sverige och vara kvar här, men också utomlands någonstans på någon större centrum för just den typen. Och då blir det ju jätteintressant, för då får man ju många mer kontakter och självfallet. Och resurserna är större, och det är större marknader, allt det här som kommer med. Men så att internationalisera oss är ju definitivt ett mål, eftersom att vår marknad är global. Och Sverige, Stockholm, Göteborg är alla ära, men man kan inte bara sitta här i marken. Nej. Så det är ett mål vi har, helt klart. Även om vi inte pratar om det, för man måste realisera det först. Men om man då än blickar lite framåt, så kan det vara så att om 3-5 år så kanske det finns 2 ordentliga verksamheter i bolaget. Det är väl möjlighet. Det är en möjlighet, kan man säga. Jag ska inte säga att det är troligt, men det är det vi siktar på i alla fall. Ja, visst. Och de här är så, just nu klarar vi av att hålla dem inom samma lilla grupp, men börjar de att växa och ta fart, så eller när de gör det, då måste de bli separata igen. Hur många är ni idag? Du visade upp 4, ja, totalt 4. Vi är 4 anställda, sen använder vi oss av 2,5 konsulter ungefär, om man räknar mantimmar per år i Klein. Sen kommer det till 2 då ifrån Liv som vi har köpt. Okay. Ja. Är det någon som vill passa på att ställa frågor? Nej. Om man då som investerare följer bolaget, vad är det man ska hålla utkik här efter de kommande 18-24 månaderna? Vad finns det för triggers som är värda att hålla ett öga på? Ja, det är ju de som jag visade här när det gäller detta projektet. Ja. Resultat ifrån de första testerna kanske vi släpper. Nej, alltså det är ju tester först. Det är den typen av kommunikation som kommer. Men definitivt, när vi har börjat att göra patientstudier. Ja. När studier är ett ord som är mer omfattande än tester. Då ska vi ju kunna kommunicera det definitivt.
Patent är en viktig sak, som jag har sagt. Mm. Inte bara ansökningar, utan man får dem. Vi ska försöka trycka igenom det här patentet fortare eller snabbare än vad vi gjorde med vårt eget. Ja. Och det har vi förutsättningar att göra i och med att vi har det som grund. Mm. Sen, som sagt, så har vi ju ett annat projekt som jag vill inte gärna prata så mycket om det här. Men det finns någonting. Men det finns där ungefär samma typer av triggerpoints. Det projektet har inte kommit lika långt som LIV när det gäller att bolagisera det och så vidare. Men däremot så är forskningen bakom väldigt gedigen. Mm. Och där är det faktiskt så att man redan gör stamcellstransplantationer med den typen av broskceller. Mm. Dock inte på det viset som vi vill göra då. Svensk forskning? Ja, svensk forskning. Ja. Och det är ett antal. Men det här startade ju redan med den kände idrottsläkaren Dr. Lasse Pettersson en gång i tiden. Som försökte göra det. Men då tog man broskceller från personen, odlade dem och satte tillbaka dem i personen. Det finns inget sätt att skala upp det. Vi ska göra det på ett annat sätt. Vi ska kunna behandla många patienter med samma celler. Så att det här är en sak. Och där finns det ju naturligtvis liknande saker. Vi håller på med mycket där, men det är inte färdigt ännu. Och då vill jag inte stå och snacka om det. Men det du har beskrivit här idag, den dörr du har öppnat på och kittlat oss med här, gör ju att som investerare så finns ju alla anledningar att följa och hålla ett nära öga på vad som händer här framöver. Det tycker jag, och det hoppas jag verkligen att alla gör. Ja. Och så får ni gärna komma och prata med oss här. Vi står här hela dagen också. Ja, bra. Stort tack för att du kom hit. Tackar. Tack. Lycka till. Tack.